kör en forehand. Så att det blir en lagom bra längd där. Den korta delen av slipsen kör du under, den längre över. Kör han ett varv runt den korta delen. Kör upp. Lyfter. Sen igenom. Kan alltid dra i de båda där för att du ska få en så tight slipsknut som möjligt. Du kan alltid justera lite. Vika undan så att du får en mer lite snedare men lite mer skönare. Så kan man alltid väcka till dem lite och ta ut baksidan så att det blir lite bredare. En double windsor blir det. Som kommer, då tar du den kortaste delen under igen. Den kör du upp, den långa delen, över. Så den låser sig. Tar ett varv där. Upp. Igenom. Drar i båda så du får en Y-form på hela slipsen. Tar ett varv till. Upp. Öppnar upp öglan. Så igenom. Så. Då blir den lite mer Y-formad. Lite mer Y-formad som blir lite mer satt centralt då. Så kan man alltid puffa till dem lite som ett litet väck. Då blir det lite stilare.